Alltså, det finns en grej i boken som handlar om positiva minnen. Och alltså, jag tycker själv att den är så himla bra, den grejen. Och jag har själv använt detta att tänka på positiva minnen. Alltså, om du har bråkat i en relation med någon som du tycker om, men så har det blivit ett haveri i relationen. Det händer ju med människor man lever ihop med. Och att då börja fokusera på en sak man har varit ihop och gjort som har varit fantastiskt. Tänka på positiva minnen. Och jag har gjort det flera gånger. Så när i min relation, i mitt äktenskap, där jag har brakat ihop, så har jag tänkt på någon händelse som vi gjorde en gång, Karin och jag. Och skrivit en lapp om det, va? Kom du ihåg, Karin, när vi var ute och cyklade? Kom du ihåg den cykelsemestern när det regnade hela tiden? Och det bara regnade och regnade. Men vi ändå hade det väldigt mysigt. Och så lägga den lappen på hennes säng. Det är att påminna om positiva minnen. Därför positiva minnen är så kraftfullt. Det påverkar en själv och det påverkar en annan människa. Så samla en hel kortlek, menar jag. Alltså gör en skriv olika positiva minnen och lägg i en låda. Och om du är ledsen och ensam och känner, åh gud vad jobbigt allting är, då kan du ta den där och börja tänka på positiva minnen. Ja, men kom ihåg när vi var ute och plockade svamp den där gången. Den påverkar hela tiden. Lycka till!